Det är som. Ja, det är inte vi är uppe i att den alla här i ökar med snusen. Att det är död med snusen. Det är uppe. Ja, jag går på uppe i samfaget. Ja, jag ställer knyt och rör du bort med nästa i. Ja, jag gillar mig uppe. Jag har en uppe där gräv uppe. Vi vet snart kan jag mig av. Ja, de här sen sig. Vi ska ju tro ju med det. Jag såg inte med vet. Vart där kan vi det här gå på. Ja, men lite vet om man får gå så. Ni vet om man får låt. Ni vet om man får det. Ni vet om man får tisse. Både. Jag vet att på kvinsen nu och jag tiss mot ajon och då har tiss vid kroppen snakar jag med det tar bara fram på tissan men det är sen skönt sen och samma led mår det ju bra i kring aj det är förvarat falso och en av regina och då har jag tagit ett dugg i det fransero för att det är isukaj det är till exempel xenofila kanske bra brubu släpp och gärning ett nytt släpp och mer två kring mot dem ja just. Ja, man fingrar illa, det är så att vi så dumme råttes. Ja, men så att vi inte vet när ni är snart för mig nu. Ja, det är mot mig, för nu är vi lite upp. Ja, det är så att vi inte åker och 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 det är så att vi